Okay. Okay, I've worked. It's good to go to your bed? Yep. Okay. Well, give me a hug, Emma. It was really fun to finally get to spend a little bit of time with you. Oh, I would just go say it. I love you. Bye, Emma. We'll see you tonight then. And promise to check in, okay? Love you. Snacka om att jag är nöjd med min och Emmas deal. Jag och Emma kommer nu en gång i veckan att göra någonting festligt tillsammans. Och att få spendera tid med Emma, det är värt lyx i mitt hjärta.